Jesper Mattsson, 2017 inleds på ett bra sätt, ni vinner mot Leksand, varför? Ja, först och främst så var det en jätteskön start på året. Ja, vi är lite bättre än dem idag helt enkelt. Det tycker vi det blir lite spela samtidigt, att det är, vi har mycket, alldeles för mycket utvisningar, vi drar paus, det blir mycket box. Men vi har mål i rätt läge, vi har mål i powerplay och sen tycker vi stänger igen den bra i tredje perioden. Jag tycker inte vi ger Leksand allt för mycket. Men just boxspel tycker jag är bra, det, jag reflekterar över att ni får mycket 2 mot 1 och 3 mot 2 emot er framförallt i första perioden. Ja, det var lite som jag sa, förlåt, här på presskonferensen, det kändes som de såg oss lite i deras uppspelsfas, att vi gick bort oss eller blev långa i laget, att de fick slå lite crosspassningar där vi tappade vår tredje kille så de fick komma precis som du säger, 3 mot två och även två-mot-en ibland, men de avsluten de har jag och Oskar fantastiskt bra redningar på. Oss. Boxplayspelet har varit stabilt över en längre tid och inget undantag idag. Nej, de har gjort det jättebra. Eh, till och med minuter där så fick vi utöka boxfolket och de gjorde också det bra. Eh, det har varit stabilt nu, jag vet inte, 23, 24, 25 matcher på raken så det är, det är kul att det funkar. Var det någon gång när under matchen att ni tog en timmat? Jag kände att det kanske var något läge i andra perioden? Ja, yeah, man diskuterade fram och tillbaks eh, men det var väl inte så där riktigt att nu, nu jäklar. Eh, vi hann ju meddela och snacka under tiden i båset individuellt med spelare och, men som jag sa innan, det kändes som att vi blev lite utspridda och de var inte alls ofarliga idag, Leksand. Liksom. Tredje perioden stänger ni ändå ner butiken i alla fall de sista tio minuterna tycker jag. Ja, så känns det. Det känns som att vi håller dem på utsidan och det jag snackade om innan att vi ska vara lite tajtare i mitten hela vägen det lyckas vi bättre med i tredje vilket gör att de skapar inte lika mycket och de har inte de här två-mot-ettorna och tre-mot-tvåorna heller i tredje perioden. Det är så vi måste spela en ny match imorgon och vi måste takta till det med. mer. Det finns spelare du tycker det sprakar lite mer om, tänker på en sån som Komarek. Uh, ja, uh, han har gjort det jättebra när han gick ut på vingen där med, med Forsell och uh, Storm. Uh, jag tycker han är aggressiv och jobbar hårt och det har han gjort hela tiden. Och kul att uh, han har börjat få lite utdelning även i poängprotokollet. Erik Andersson, väldigt framträdande. <laughs> ja, han berömde jättemycket förra matchen. Och han är solid och han vågar hålla i pucken och tar många rätt beslut med pucken. Han ska lägga ut, lägga ner eller hålla i. Men han är också en rutinerad gubbe. Är det en sån spelare som blir bättre och bättre ju längre säsongen lider? Ja, det brukar vara så också på När du är lite äldre så växer du ju längre säsongen går i och med att du börjar se fram emot de här matcherna som gäller mer. Om typ 24 timmar så ska ni mötas i Leksand. Vad säger du inför den matchen lite kort? Nej, det är lite som jag var inne på innan att vi måste upp ett par pinnhål för att slå Leksand borta imorgon och framförallt måste vi vara tajta och bjuda på mindre. Tror du att de känner att de håller lite jämna steg med er? Ja, det tror jag nog efter dagens match. Jag tror inte nog de är helt missnöjda med deras insatser, tror jag inte.